Tjena kära kompar, välkommen till ett helt nytt avsnitt utav det här Dealer Simulator där vi köper massa konstiga skåp där det finns massa skit i. Så om du tycker om att se det glömt att trycka på hela knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen. Det finns lite schysst merch, så får du inte glömma att fundera på att bli medlem också för att supporta mig lite extra. Så kör vi! Jajamensan, jag står faktiskt här och ska köpa nästa skåp. Vi drog ihop en jädra massa pengar för avsnittet. Vi hade tur med vårt första skåp. Ska vi se vad vi har lika tur idag. Så vi ska se, jag tänker vi spenderar lite pengar. Jag tänker liksom en engineer, han borde ha mycket konstigt skit i sitt skåp. Så jag tänker faktiskt att vi kör på den här engineeren, så får vi hoppas på att han har någonting bra. Jag kunde ju lika gärna köpt två skåp, men fan, jag har inte plats för det här i bilen. Min bil är ju så jädra liten. Eller ja, den är ju inte superliten, men den är inte stor heller. Så nu ska vi se vad vi hittar i det här. Det är inte det här typ exakt samma ställe som vi var på i förra avsnittet. Jag tror nästan det. Men vi öppnar den här. Boom, kom igen. Just någon skit. Okej, okay, en figurin. De tror jag kan vara värt en slant i alla fall. Ser ut som kopiering från typ någonting. Jag vet inte. Så, sen har vi trash. Ingenting vi vill ha. Throw away. Sen har vi trash. Ingenting vi vill ha. Throw away. Nej, det finns ingen värde i de där grejerna. Och här då, en stor... Oj, nej. Nej. Nej, jag ska inte plocka upp den. Tjatan. Det var inte bra. Ja, vi kör den. Vi skulle inte plocka upp den här kartongen. Det var ett rent jädra misstag. Close car. Okej, det gick. Jag trodde att vi hade tabbat oss totalt. Men kul liten mini att det gick att köra den. Oh, ja. Så. En gitarr som sitter fast i väggen. Står electronic. Den här är inte elektrisk. Eller ja, det vet jag inte. Den kanske har. Nej, den här är inte elektrisk. Men ja, det blir säkert jättebra att de kallar den akustisk gitarr för elektrisk. Det är bra. Det är bra det. Så har vi en massa kartonger här. Börjar med att öppna upp. Oj. Sluta flyga runt. Öppna dig. En väska. Jag hatar att öppna dem. Det tar så jädra tid. Men. Ett spel. Vad får vi mer? Ett till spel. Säg inte att det är. Vad fan, ett till spel. Eller filmer kanske. Det är kanske en filmväska. Kanske fett med movies i den här. Jag tror faktiskt att jag skulle öppna den här när vi var vid försäljningen. För det var massa film. Sen såg det faktiskt ut som att det ploppade ut en liten ring där under. Det gjorde det. Ja, vi får hoppas på att det är bra profit i det här skåpet. Jag orkar inte gå och slänga allt skräp. Alltså det får ligga överallt tills spelet börjar lagga. Så, den här är trash. Bort den här. En ring. Bra. Sen har vi... Vi gör så här. Vi plockar ut alla kartonger först här så vi kan få en vision av vad allting är för någonting. Så där, då ska vi se. Öppna den. Väntar vi till de här dispåerna. Så ett par skor. Kan vara bra. Jag har ingen aning om vad värdet är på någonting typ. Ett hopprep eller någonting. Nej, vad är det här? Trash. En strömgren. Ja, det är ju fett trash. Jag trodde det var ett hopprep först. Ja, ska vi öppna den här jävla väskan. Väskorna skulle ju för sig kunna öppna på plats. Behöver inte öppna de här. Ett par hörlurar. En till ring. Fan, jag tror att det här skåpet var bra. Väskan är trash. Där talan försvann. Ett par skor. Ett grafikkort. Ett graffekort. Nice. Lego. Alltså, graffekortet tackar jag inte nej. Det här var trash. Bort. Nu tror jag faktiskt... Ja, nu har vi rensat hela skåpet här. Nu drar vi till och ser vad sakerna är värda som vi hittar. Vi hittar ju ganska mycket shit faktiskt. Sen får vi se hur mycket av det som behöver repareras. Men det är väl bara en enstaka grej. Alltså, den här låter ganska rart, den här pickisen. Jag tror att det var ett bra kap. Bara hålla tummarna och hoppas på det bästa. Jag tror fan att det här... Jag tror på det här. Tror att det här kan vara bra profit. Återstår att se. Sen måste vi kika på en ny bil sen också. Beroende på vad det här kostar. Jag har ingen aning. Det känns inte som att vi har råd med det efter en dag precis. Men wow! Hoppigt upp. Nej, men jag tror inte vi har råd med det efter en dag. Så jag vet inte. Hade vi kvar några grejer på försäljning när vi drog? Jag vet fan. Jo. Det ser ut som att det står kvar lite grejer. Ingen aning. Nej, det hade vi inte. Sen kanske saker kan bli bestulna. Det vet jag inte. Så... gitarren, broken. Can you fix my guitar? Repair item. Tack så mycket för att du fixar min gitarr. Den här radstyrda bilen, den var ju fullt fungerande. Den har vi till och med provat. Graffekortet är broken. Så tar jag den. Graffekortet var bröken. Och han reparerade det. Repair item. Ja, vi har inte öppnat den så det är ingen fara. There are items without an entered price. Nej, det vill inte. Figurinen. Så jag tror på den här. Jag tror att den här kan vara värd en del i alla fall. Figuriner brukar vara så här. Missing part. Jaha. DVD-filmerna. Legot var fullt fungerande. Vi tar graffekortet. Alltså kontrollen här spelar jättekonstigt.
Eller jättekonstiga. Bra Sverige. Skor. Mer skor. Alltså det var en jädra massa skor. Hade vi någonting mer stort som vi kan ställa på? Men då kikar vi på de här priserna så länge. Vi har en gitarr. Den heter bara gitarr. Jag vet att det inte heter gitarm. 150 spänn. 150 spänn. Oj, inte 1000. 150. Och det här är en figurin. Ja, jag kommer ihåg hur den ser ut. Figure. Vart har vi den? Där. 580. Så det var ingen superpris, men helt okej. Okay. Helt okej. Okay. 580. Sen så har vi Hello Car 5. Hello Car 5. 80 kronor. Graffekortet, ett RTX 4090. Där borde det vara value i. Nej, 1 och 1. Ja, men alltså det är helt okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Det är, men jag trodde det skulle vara dyrare. Men i och för sig, det är ju dollar. Då ska vi kika på skor här då. Där såg jätteful ut, men. Och de där. Okej. Okay. Men det här blir ju jobbigt. Tjo. Okej, okay, de är röda på sidan och prickiga typ. Tjo. Tjo mannen. Röd på sidorna med prickar där. 120. Ja, men fan, det var ju helt okej okay, dojer. 120. De andra, det var bara helt vanliga. Ja, speciellt. Speciellt på de dojerna. Där. 70. Så. Och sen RC Fast Racing. RC Fast Racing. Den kan ju faktiskt finnas value i. 200. Ja, helt okej. Okay. Mer än vad jag trodde. 200. Så, nu har vi satt pris på allting. Nu öppnar vi upp det här stället. Då kan vi ta fram de här grejerna och sätta, kolla lite priser på dem medan vi... Okej, okay, de här var jättefula. Hej, vad vill du köpa? Bargain price för figurinen. Du får den för 500. 480? Nej, då blir det inget. Då blir det inget. Bye bye. Du då, Hello Car Bargain. 65 kan du få den för. Ja, men det är decent. Okej, vi ska kolla de där fula skorna bara. Tjo. Tjo, eller ja, det var väl någon damskor av något slag. Var inte den som skulle säga om någonting är fult eller inte, men. Vart har vi dem då? Vart har vi? Där, till 135. Det är fan bra. Jag ska bara lägga dem här. Ska man kunna nå över bordet? Så har vi 135. Hej, vad vill du köpa? 49, ja, grafikkort alltså. Du får inte köpa den för den där pengen. Du kan få köpa den för 950. Send away. Du får inte köpa den så billigt. Glöm och dröm. Ja, det var ju bättre pris. Så om vi säger 1050. Nice. GG. Får vi hämta någon mer skit. Till DVD. Ja, okej. Okay. DVD, det var konstigt. DVD. Nej, movie. Där, okej. Okay. Ska vi hitta den? Där. 45. 45, nå ja. 45. Oj, folk. Hej, vad önskar du? 270. Ja, det är väl bara du tar dem. Du vill ju inte buda. Skon kan också... Alltså, fan, folk är ju väldigt ärliga när det kommer till priserna här. Alltså. Vad har vi här då? En... Ja, clean guldring. Ring. 405. Känns ju typ som att vi kommer gå profit idag också. Tjo. Ja, tar den. Du kan få köpa den DVD:n för 35. 30 då. Nice. GG. Trasig DVD. Missing part. Ja, saknas hela skivan eller vad är det som saknas? Det står missing DVD. Man bara, ja. Item repairing. Tänker ju liksom, vadå, vad är det som saknas? Är det filmen eller är det bruksanvisningen för filmen? Vad fan är det där? Movie DVD. Den var det. 50. 50 spänn. Boom. Hej på dig, vad vill du ha? Och nej, du kan få det för 110. Så långt kan jag gå. Nej, då blir det ingen. Send away, det blir ingen. Du då? RC-bilen för 129. Jag får köpa den för 160. Nice. GG. Där, en till DVD. En konstig superhjälte på. Någon som stod med någon konstig direkt. Alltså det här är ju så AI-genererat så det är helt sanslöst. Alla de här bilderna. Om vi typ tagit en riktig film så har de typ AI-genererat den. Eller var det där ett spel till? Nej, där. Ja, en dyr film. Det är så AI-genererade bilder så det finns bara inte. Hej. Ringen. Du kan få köpa den för 420. Nice. Fan alltså. Idag vet du. Idag rullar det på. Är det någon dinosaurie? Den var damaged tydligen. Jag kommer till dig alldeles strax. Jag bara be Mr. Fixa Nisse här fixa. Hej, vad vill du köpa? Filmen. Du kan få köpa den för 45. 42. Nice. Hon vill också ha den. Man vill ha... Vem köper DVD-film? Drake. 35. Ja, den var en billig film då.
Oj, nu låg jag utanför 34, men det gör inget. Gitarren 150, ja, det är givet. Det är ju precis vad jag lagt utanför. Alltså det där var ju, ska jag vara elak? Ja, vi kör 550, även fast du sa ett bra pris, men fan, vi har gått profit idag också. Hörlurar, har de någon mic? Nej. Headphones? Nej. Headset? Ja, då var det väl typ dem. 20 spänn. 20 spänn. Dunderpris. Hej, DVD. Ja, det är bara att ta. Det är bara då. Hade vi nog mer på flaket? Ja, vi hade en till ring. Det är ring. Låt oss hoppas på att det här är en bra ring. Okej, den har en kristall av något slag. Alldeles strax. Ring den. 290. Well, that's good. Hej, vad är du sugen på headset? Ja, ta skiten. Ta skiten då. Och så hade vi en till DVD här som var trasig. Mycket DVD-filmer. Men alltså, vi har ju gått profit. Vi började väl typ på 4,5. Så vi har gått 1000 spänn vinst. Inget dåligt skåp. Hej, ring. Du kan få den för 250. Nice. Repair. Hej, vill du ha DVD:n? Ta den. Ja, då har vi bara en DVD-film kvar. Sen har det gått bra idag. Action. Står det action. Jävla hoj. Movie, DVD. Action. Vill de se. Där, 50 spänn. 50 bucks. Bara den kvar, sen är vi klara för denna dag. Jag kan nog bara komma och köpa den där fula DVD-filmen så jag är klar här. Kom igen. Kom igen, people. Hej. Ja, sälj. Så det där gick bra. Frågan är, nej, vi hinner inte köra ett till bås idag. Men det var någon som förklarade att så fort jag hoppar in i bilen så stänger den min marknad. Så det var smidigt. Det var väldigt smidigt. Jag vill inte tänka på det. Fanns det med soporna där, såg jag nu. Bränner vi hem. Oj. Jävlar, alltså det är hårdare fugen. Och hårda trottoarkanter. Alltså, väldigt hårda. Drar vi hem och sover. Fan, vi har ju profit. Båda skåpen vi har öppnat. Det kanske är så i början. Kanske har någon automatisk tur eller någonting när man drar igång. Och sen kommer det bara gå dåligare och dåligare. Nej. Eller så har vi bara haft jävla tur. Vi hade 4,5 i början av det här avsnittet. Och nu är vi 5,8. Vi har ju typ gått profit 1300. Ish. Alltså jag kommer inte ihåg exakt vad vi började på. Det var så här, kanske 4,9. I don't know. Bromspedal. Nice. Gå in och sover i våran fina, fina, fina. Ja, profit 1,6. GG. Det gjorde vi bra. Men vi gör nog faktiskt att det där får räcka för det här avsnittet. Vi fick tag i en jävla massa skit i det här skåpet. Nästa avsnitt ska försöka öppna två skåp i alla fall. Så om du tyckte om du såg den här videon, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika den i beskrivningen. Där finns lite schysst merch. Jag får även inte glömma att fundera på att bli medlem också. För att supporta mig lite extra så hörs vi i nästa video. Tack och hej, hej, hej. Oh yeah.